Hej, dag 91, projekt 100. Ja, idag så står jag ju och ska försöka färdiggöra den här kavajen, eller komma vidare med min 1790-talskavaj, min handsydda TTT-kavaj. Och TTT, det är ju True Tailoring Techniques, där jag bara får använda gamla metoder som man använde innan 1799 för att färdiggöra kavajen med. Och så blir jag ju lite villrådig, för det att jag vill ju inte att den ska bli historiskt korrekt, men vad ska man så göra? Så jag satte upp kavajen här och nu är man ju sån lite mitt i det hela och ingenting är särskilt fint och det är ganska typiskt, det är inte särskilt roligt när man är mitt i den. Men man får ju så tänka sig till vad det ska sluta med och så blir det ju lite roligare då. Och det lättaste och mest korrekta vill ju vara att göra byxorna i samma tyg som kavajen. Men det tycker jag så är lite tråkigt. Jag vill ju ha ett moderna touch på det, eller ett annorlunda känsla för det i alla fall. En gammal känsla blandad med lite nytt. Och då så har jag ju tänkt på vad man annars har för knäbyxor. Och så talade jag med en och så fick vi Plus Force på bordet som en idé. Och Plus Four var ju knäbyxor som var på 30-talet tror jag det var. Sen lite golfpojkbyxaktigt. Då vill jag vara lite med i det här tyget. Det är ett brunrutigt tyg jag har och det är ju i en helt annan nyans och det är lite buckligt och skrynkligt. Och det tänkte jag, det passar kanske bra till det här när den här också blir skrynklig och sliten. Och man vill ju fortfarande kunna gå i det utan att känna sig alltför märklig eller clownaktig, tänker jag i alla fall. Men jag tror inte jag kan göra knäbyxor, nu är det ju höst och så vidare, så jag tror jag blir tvungen till att göra långa byxor och de kom ju också där i slutet på 1700-talet, början på 1800-talet. Så om jag gör dem lite i den bredbenta formen men längre så tycker jag också det kunde vara bra. Skjorta. Har inte riktigt lust att göra en skjorta på den här. Men jag har ju tittat lite på gamla böcker då. Jag har någon gammal modebok här och då är det, kan man se han personen som står där med sitt barn. Han var ju hovmålare hos prinsessan Josefin på 1790-talet och han målade faktiskt Josefins klänningar som vi ser vid sidan om där. Och det var så skrädden som sydde det, men hovmålaren målade dem. Och om man fortsätter här så gillar jag också de där lustiga, incroyable personer med höga kragar och han har faktiskt en blå kavaj på där. Eller rock, eller vad man ska kalla det, och hög krage. Så jag gillar höga kragen också. Men om man ser tydligt på han här Jean-Baptiste Isabey så kan man se att byxorna, västen, kavajen eller den korta jackan där är faktiskt i olika bruna färger. Och det tänkte jag ju, det måste jag ju ta fatt på då att det inte hänger ihop. För det ville du inte göra kanske om man plockade ihop olika saker. Så den här bruna, det är bruna där och ja, han hade blå kavaj och då så står jag med olika böcker här. Jag gillar ju min svenska ordlista och den är också blå, lite svårt att se färgerna här. Och då så provade jag med, jag hade ett blått skjorttyg här och min blåa kavaj. Men alltså, funkar ju inte riktigt heller. Och jag tittade på mina gamla bruna böcker här, vilka nyanser de hade. Den här är lite brun, svart, grön, mossgrön. Danmarks nationalmålerikonst har vi här i och för sig. Och jag har en liten lärarbok här i tillskärning från 1893. Tror jag den kommer ifrån. Den är också lite sliten kan man se här på kanterna och lite svartbrunt. Jag har också de här gamla böckerna, lite grönt i det, Köpenhamnsdrakter omkring 1810. Och så har jag en samling mönsterark. De är också, det är lite beige band här runt. Och grönbrunt svart. Så om jag så går över lite i det där gråbruna så har jag ju ett. Jag gillar ju den här t-shirten väldigt mycket. Den är ju som lite flerstrands grå sweatshirt.
ting och väldigt elastisk och behaglig och stor i utskärningen också. Då har jag ju ett randigt tyg. Här också ett vitt tyg, kändes inte helt riktigt. Svart vill ju då vara det riktigt lätta valet, men kanske lite för lätt också. Så hittade jag ju det här som jag har sett t-shirt av innan. Jag tänkte att det kunde väl faktiskt vara lite roligt att få in den. Här i det här bruna. Alltså lite grårandigt. Om man så gör en stor halsutskärning på den här så det blir bart här uppe i halsen. Det vill se ut sådär kanske. Och så fick man... jag har sånt här gammalt pikétyg som vi syr frackskjortor av. Och det är ju strukturerat och väldigt fint tyg också. Då kunde man ju beklä den kragen här uppe med den. Tänker jag. Vill kanske se lite sådär aktigt ut. Och då kunde man ju få hög krage, bar kropp, randig t-shirt och sån här bruna kavajen på. Kanske bli lite Chippendales-aktigt, men jag tror också det kunde bli lite dandy-aktigt då. Jag hade ju det där ordet dandy drenched, att man är... Det gör man väldigt observant på detaljerna och lite kanske för mycket uppklädd. Och då tänker jag att om man är dandy drenched så är man en för mycket, och det är för mycket och två minus blir plus. Så att det kanske blir avslappnad version av det istället för att man alltid är uppklädd. Ja, det är där jag är lite nu i alla fall. Och om man, jag hade också ett annat brunt tyg här. Som var sen lite gnistrat. Det kunde man också använt, men det känns ju helt fel. Det här kunde ju påminna lite om den boken, men nej, det blir det inte. Så jag tror att det blir det här och långa, tajta byxor med för mycket tyg i grensömmen, t-shirt, djup halsutskärning, lite drapering, lite feminint i det maskulina och så den här piké höga kragen och så kan man ju så göra den lite bondage-aktig med några spänner i nacken kanske så blir det lite modernt kör i det. Och manschetterna här blir nog svarta kanske, tror jag. Jag tror jag gör det här i alla fall och nu känner jag så när jag kommit fram och satt upp det här att nu vet jag vad jag är på väg. Så känns det roligare att arbeta igen med det. Alltså det är ju roligt att arbeta med, men så får man en extra push på det. Jag tänkte också om man vill, när det blir riktigt kallt så kunde man, jag har faktiskt ett brunt, väldigt mossigt ulltyg här. Så kunde man göra något, kanske rockliknande över det, så fick man en brun nyans på. Om det inte ville kännas för mycket så kunde ett slag, en slängkappa var jätteroligt, men det ville jag ju... Svårt att gå med. Så en rock utanpå det här i det här helt fel bruna mossiga tyget. Tror jag kommer vara fint också om man tvättar det här så det blir lite slitet och nopprigt och så vidare. Kanske några råkanter på. Ja, nu har jag ett par dagar kvar på att göra det här och känner att det här kunde vara roligt att sluta med. Som på dag 100 kan man ju ha det på sig kanske också. Som helt handsytt. Det roliga blir ju så att sy en t-shirt för handen. Det har jag så aldrig prövat. Men det blir ju också kul. Ja. Vi kör på. Dag 92 imorgon. Vi ses där. Hej då.